så är vi här vid poolen. Du kan filma på den lite. Det är så här att jag tänkte åka de rutschkanorna där borta. Och ja, vi ska filma lite när jag åker dem. Ja, jag kommer inte kunna filma när jag liksom kör. Men vi kanske kommer filma med Alexanders iPhone 7. För att den är vattentät. Men Alexander kommer stå här på land och filma när jag åker lite. Men vi får se om vi filmar när jag åker liksom. Men ja, jag tycker vi kör lite rutschkana så yes. Until the day that I'm through. Remember back then, backstabbing friends told me to, not to. Remember they said that if you need me, then I got you. When I needed you, mostly were ghosts. And you left me feeling empty. And then I lost hope. You want me to fight, how can I cope? Slowly realizing my friends come and go. Finding myself at the end of the road. I'm dying inside, but live like I won't. The top is getting closer. Or those beneath me are getting farther. Every day I'm growing older. I see that I'm not a part of society. They're eyeing me, dying for me to fall apart. Alltså den låter så jävla mycket. Fan gamla papetta den skiten. It's like we don't exist, we're there, but they do not mind us. I'm a little mental, it's okay to dream while you are mindful. Spreading both of my wings, I wanna fly but... Tack för att ni kollade på videon. Låt dem hitta så bra ruffkan och sånt här. Jag tycker det blir så roligt att se om vi bara är på så här små ruffkanor. Men det är något vi kan göra åt. Men jag vill bara säga tack för att ni kollade på videon. Hoppas ni gillar den. Klicka då tumme upp så. Ja, så hörs vi i nästa video. Hej då.